När vi jobbade med dubbelintegraler och vi hade de enkla områdena axelparallella rektanglar så såg vi att i vissa fall så kunde vi då dela upp integralen som en produkt av två enkelintegraler. Och det byggde då på att vi kunde separera funktionen i dess variabler som en produkt av olika delar där varje del bara hade en variabel. Och motsvarande kan vi göra för trippelintegraler i det fall där vi har där vi integrerar över en kropp K som är ett axelparallellt rätblock. Och jag tänkte illustrera hur det fungerar här. Det jag har tagit nu är föregående videos exempel där vi skulle integrera den här funktionen över kuben K. Där sidorna här gick mellan 0 och 1 som vi ritade ut på det här viset. Och i den videon så gjorde vi uppställningen av den här integralen. Vi kunde tänka på flera olika sätt. Ett sätt det var att vi började med en enkel integral innerst, till exempel med avseende på z. Så vi integrerade med avseende på z innerst. Och då gjorde vi längs linjer i y-riktningen. Och då ser vi här att för varje linje här så går z mellan 0 och 1. Och så tog vi och beräknade en dubbelintegral av denna över x och y. Och de x och y vi skulle integrera över, det var de x och y i x och y-planet. Som gjorde att vi fick precis området K om vi tog motsvarande lodräta linjer. Så de här lodräta linjerna skulle bygga upp koppen K. Och då fick vi området D här nere. Och i detta fallet så blev det då kvadraten x mellan 0 och 1, y mellan 0 och 1. Så vi fick en dubbelintegral av en enkelintegral. Och den här dubbelintegralen över d, den delar vi i sin tur upp, för det var ju över en kvadrat. 0 till 1. Och då fick vi integrera i någon riktning först, till exempel y-riktningen först och sen i x-riktningen. Och då får jag integrera mellan 0 och 1 och 0 och 1. Och innerst hade jag den här integralen med avseende på z. Så det här var en snabb repetition av vad vi gjorde i den videon. Och nu har jag då kommit hit här. Och i den videon så beräknar jag då alla de här enkelintegralerna en i taget. Men vi kan göra då följande. Om vi tittar på den inre integralen så är den med avseende på z. Och då betraktar jag ju x3 och y2 som konstanter. Och konstanter kan jag då flytta ut utanför integralen. Så de kan jag placera där. Och det jag får då är integralen 0 till 1, integralen 0 till 1, x3 y kvadrat. Och kvar har jag integralen 0 till 1 av z dz. Och den här är då dy och sen har vi dx. Jag får nu sudda bort här så jag får plats. Så jag flyttar ut den. Om vi nu tittar på integralen här i z. I och med att jag har ett rätblock här så är gränserna konstanter. Så de innehåller ingen variabel, x och y. Så det betyder att det här är en konstant också. Så det här kommer att bli en konstant, det kommer att bli ett tal. Så den kan jag flytta ut utanför den integralen. Så det jag får då, det är integralen 0 till 1 av integralen 0 till 1 z dz. Och sen så har jag gånger integralen x3 y2. Ja, vi kan flytta ut ytterligare saker här. Nu glömde jag nästan här. Låt oss flytta ut ytterligare saker. Här har vi ju integral med avseende på y. Och då betraktar jag även x som en konstant här. Så vi kan även betrakta den som en konstant och flytta ut här ute. Så då gör vi det. Så då har jag x3 gånger denna. Och kvar har jag integralen y2 dy. Och allting ska integreras avseende på x. Det blir lite trixigt att skriva upp det här. Och nu så har vi i den sista integralen när jag integrerar avseende på x. Den här var en konstant. Men den här är också en konstant i och med att vi inte har några variabler i gränserna. De blir tal så de kan jag flytta ut utanför här. Och då får jag till slut en produkt av tre enkelintegral.
Så jag får x3 dx gånger integralen y2 dy gånger integralen z dz. Så en produkt av tre enkelintegral. Och nu gjorde jag det noggrant den här första gången. Sen kan vi göra det direkt. Vi kan väsentligen gå härifrån direkt hit. Förutsatt att vi vet att vi har ett rätt block, axelparallellt rätt block, så att vi inte kommer att få variabler i gränserna. Och att vi kan separera den här i tre stycken faktorer där var och en bara innehåller en variabel. Och då kan jag gå direkt hit. Låt oss kolla och jämföra med föregående exempel så att vi får samma svar. Jag tror vi fick en 24-del där, om jag minns rätt. Och så har jag y3 genom 3, 0 till 1. Och det verkar väl stämma här. För sätter jag in gränserna här så får jag en fjärdedel gånger en tredjedel gånger en halv, som är en 24-del. Så det här var bara en koll på att principen som funkar för dubbelintegraler, axelparallella rektanglar, funkar här också om vi har axelparallella rätblock.